Det är kul köket. Yes. Det är så roligt att baka. Det är roligt att baka. Det är kul att baka. Det är kul att baka. Och nu ska vi baka något som man inte kan äta. Do not eat. Do not. Vi ska leka. Det är så här lekdeg. Ja, men vad heter det sa du? Play do. Play do. Det är nästan som Playmobil. Ja, fast inte alls egentligen, utan det är en deg. Nej, precis. Nu ska vi börja, du ska få röra. Jag ska röra. Här har vi två lite vetemjöl. Jag har vetemjöl. Jag häller i, ja precis, bra. Här gör jag vetemjöl. Ändå så lite salt. Wow, salt? Ja, sa du salt? Salt. Och sen? Som mjöl och salt. Noss deciliter mjöl, under deciliter salt. Alun, där använder man inte så ofta. Men kan man köpa i någon matbutik eller på apoteket. Ja. Eller så och där lägger man det i en liten dos. Ja, en liten dos. En och en halv till en matsked ska det vara med den. Aha. Nu ska vi alltså i kokande vatten. Så nu får du vara lite försiktig här. Det är i den där. Ja, 2,5 deciliter kokande. Håll i den, sa jag. Ja, jag håller i den här. Nu kommer. Nu får vara lite försiktig, nu är det varmt. Nu är det slut. Precis. Nu får du röra lite. Jag rör. Kan man ju sätta färg på den här degen om man vill. Och jag har med mig lite grönt här, så nu ska vi se. Det är grön deg. Och kolla här. Kolla, får du visa här när du rör så de säger, ja, det är så härligt. Ska det vara en grönare eller en bra grön? Ja, ska det. Jag vet inte. Det är ju precis efter tycke och smak det här, va? Efter smak. Men vi skulle inte äta den, eller sa jag. Men vänta lite. Det känns nästan som det är för mycket vatten i den. Den är lite för lös. Vad gör man då? Den är för lös. Alltså sa jag. Spring och äta gröt. Nej, mjöl. Ja, mjöl. Vi löser det, YouTube. Håll ut, håll ut. Hon är snabb som blixten, alla sa jag. Så hon är snabb på. Hon jobbar lite under bordet. Men vi gör om den väldigt bra i alla fall. Så ja. Kolla, titta. Och nu kör jag jättesnabbt. Ja, men nu händer det något. Oj, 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 oj. Det är lite olika. Ingen bara. Hon är på banan igen. Utan på bordet. Vi tar på bordet. Titta. Nu kommer den roliga biten. Du ska bara knåda. Jag trodde vi haft det roliga. Kolla, nej, det här är så härligt. Knåda den här nu. Får jag knåda? Jag ska ha en stol bara. Ja, sätt dig försiktigt, Anna Saga. Hade Benjamin tagit bort den från dig? Nej! Planerat. Nej, nej, det hade jag inte. Jag jobbar inte så. Nej, det jobbar inte så. Den var lite ganska knadig. Oj, oh, boy! Så. Ser ni vad som händer? Den här kan man ju sen va, ha i kylskåpet i en plastpåse i flera veckor. Så kan man ta fram den och... Och knåda lite med. Härlig och knåda. Det är varm och skön. Och visst är den varm och skön? Ja. Det här är härligt. Vem har tagit stolarna? Här är roligt. Kan man ju... Vad kan man göra med det? Vad kan man göra med den? Kan man göra en snögubbe? Absolut. Man kan göra så här, låtsas fik, kakor och tårtor och rullar. Kan man ha olika färger ju och ha massa olika färger på den här degen. Vad rolig. Deg var bra. Men jag har hört någonting att du har varit ute och filmat... Utan mig? Ja, jo, men... En helg när jag var ledig. Lite så blev det. Jag träffade... Ja, ni ska ju bara veta. Jag träffade en kompis som hade varit med på kulgruppen. Och som höll på att konfirmeras nu. Så jag ville veta lite vem hon... Ja, men såhär. Vad hon tyckte om kul, vad konfirmeras är, vad hon tänkte. Så vi kanske ska titta på det. Jag vill jättegärna titta på det. Ja. Jag är så nyfiken. Det gör vi. Ska vi vinka hej då här då? Ja. Och sen så kommer klippet direkt så efter. Så kan vi leka med den här så länge. Bra. Vinka sa vi. Wink, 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 wink. Hej då. Hej allesammans. Idag är Anna Sagan här. Men jag har en gäst. Nämligen... Maja. Yes. Ja, jag har med mig Maja idag. Och jag tänkte göra en liten intervju med henne. För hon har varit med i de olika kul saker som hänt här. Och hon gör något speciellt. Just nu. Hon håller nämligen på att konfirmera. Men först ska jag ställa en fråga till Maja. Bara att hon får berätta lite om sig själv. Så Maja, vem är du? Ja,
Jag heter ju Maja. Maja Itis. Ja. Går i åttan på Ipplandsskolan. Bor här i Norrköping. Ja. Bra! Jag sa ju att du konfirmerades. Och det är ett lite knepigt ord. Konfirmeras. Jättesvårt att stava. Men då vill jag undra ni och kanske jag också. Vad gör man när man konfirmeras? Vill du berätta? Ja, du lär ju mer om Gud. Du bekräftar typ din tro. Och sen så gör man lite roliga saker däremellan. Som man läger och sådana grejer. Sådana, oh, läger, det är bra grejer. Nice. Men jag vet ju om att du har gått på, amen, kyrkans barntimmar, kulgrupper. Kan inte du berätta någonting? Det är så här, bästa minne, det vill jag veta. Eller bästa ett bra minne. Det kan vara svårt. Ett bra minne är när vi får smält ostmacka. Smält ostmacka? Ja, eller när vi leker typ såhär, jag är uppe på scenen. Jag är uppe på scenen? Ja. Jag tror många av er har testat det, men vi brukar ju inte rekommendera det, men tips från Maja. Ja. Ja, en sista sån här bra fråga är ju, det är ganska snart sommarlov. Har du ett sommarlovstips? Bada mycket. Bada mycket. Har du något favoritbadplats? Arkesund. Ja. Toppen, bra. Ska vi vinka hejdå, Maja? Ja. Hejdå!